beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation is now revealed in you. Evangeliets texter handlar en del om fisk och fiskare. Och mycket utspelar sig också kring den geografiska sjön Genesarets sjö, eller Tiberias sjö som den också ibland kallas. Vi möter alltså bilden av fisk och fiskare och sjön rent geografiskt. Men vi möter också sinnebilden av hur saker och ting är i det andliga. Genesarets sjö spelar också en stor symbolisk betydelse. Det är väl den sjön som Jesus kallar sina lärjungar med orden: kom, följ mig, jag ska göra er till människofiskare. Och i en av sina liknelser så ser vi hur Guds ords nät plöjer genom människohavet med lag och evangelium för att dra upp människor på evighetens strand. Fisk och fiskare och sjö finns med både som symbolbilder och som en verklig geografisk plats i det nytestamentliga materialet. Och fisken som symbol möter vi på olika platser i Vasakyrkan. Här till exempel så ser du, kanske lite oväntat, fiskens tecken i kortrappan. Och vänder du blicken upp längst upp åt det hållet, i den delen av Vasakyrkan där det är en otrolig mängd massa symboler som liksom ligger i varandra, i nedre delen där så ser du också en liten fisk. Men vi möter också fisken i textilier som finns i Vasakyrkan. Denna som vi då hänger upp ibland vid predikstolen. Likväl som den som hänger strax bakom mig och som jag alldeles strax kommer att återvända till. Kopplingen mellan Nya testamentet och dess fiskar är inte alls helt direkt. Och anledningen är att ordet fisk på grekiska, det heter ichthys. Och här har vi då fiskens tecken och ordet ichthys på grekiska. Som då alltså betyder fisk. Och varje begynnelsebokstav har då någonting att säga. De här orden läses som Jesus, Christos, Theos, Ios, Soter. Jesus, Jesus, Christos, Kristus, Theos, Gud, Ios, Son, Soter, Frälsare. Och de här begynnelsebokstäverna formade ordet fisk. Och det är det som är orsaken till att fiskens tecken, för att inte säga fiskens hemliga tecken, har blivit en kristen symbol. Som inte minst i den första kristna tiden var en av de första symbolerna. Clemens av Alexandria, 150 före Kristus, han är den som först skriver om fisken som trons hemliga tecken och symbol i ett av sina pedagogiska verk. Och han föreslår där läsarna att de antingen på sina personliga sigill ska ha en fisk eller en duva. Nu vet vi att fiskens tecken hade använts långt tidigare än författaren skrev dessa. I Roms katakomber så finns det fisken avbildad under 100-talets första del. Och fisken var då det hemliga med en uppenbara tecknet kristna emellan, för att skilja kristna och icke-kristna ifrån varandra.
Och inte minst då i förföljelsetider. När man då träffade någon så kunde man då i marken rita ovalen. Och om den andra personen då var kristen så kunde han eller hon fylla i den andra så att fiskens tecken bildades. För att så bekräfta sin samhörighet med fisken. Alltså med Jesus Christos, Theos, Jos, Soter. Jesus Kristus, Gud, frälsare. Men själva den märkvärdigheten att det här bokstäverna bildar fisken har ju gett symbolen då en extra stark och tydlig laddning. Kyrkofadern Tertullianus, han skriver i sin skrift om dopet: vi är små fiskar, avbilder av Ichthys, Jesus Kristus fisken, och föds i dopets vatten. Och vid ingången till Vasakyrkan så hittar du också uppmaningen ifrån Tertullianus. Orden: stanna kvar i vattnet. Och här ser du den bön som man kan be när man tecknar sig med dopets vatten vid Vasakyrkans ingång. Och med citatet av Tertullianus överst. Det förefaller som man i den första kristna tiden lät brödet och vinet åtföljas av fisk vid nattvarden. En för oss lite märklig och oväntad kombination. Ichthys, Jesus Kristus och nattvarden finns med på gravar ifrån den tiden. Och bröd och fisk, samt när Jesus delade ut frukosten på morgonen, spelar också stor roll på dessa gravar. Efter det fjärde århundradet så minskar fiskens betydelse efterhand. Men det är inte helt sant. I vår tid är det ju inte alls ovanligt att du på bilar och även segelbåtar som tillhör kristna ser just fiskens tecken som de här två halvorna som möts. Så fiskens tecken har återtagits upp i vår moderna tid. Så nu får du hålla ögonen öppna nästa gång du ser en bil. Eller kanske ser en segelbåt. Där får du se efter fiskens tecken. Som då alltså symboliserar Jesus Kristus, Guds son, frälsare. What could separate us now? What a beautiful name it is, yeah. A beautiful name it is, yes. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is, yeah. Nothing compares to this. What a beautiful name it is, the name of Jesus.